Ja, välkomna hem till mig. Kjell Gren heter jag och gift med Irene Gren. Jag tänkte ta er på en liten rundtur här i huset. Oj, jävlar, vad är det? 11 barn då. Och då blir det mycket att lösa. Så det är mycket. Hallå, vad gör ni? Jag minns. Mitt första minne från filmen, det var 1895 på sommaren där. Erik, äldst, bor fortfarande hemma men från en tidigare äktenskap. Johan. Vi spelade in the first movie ever made faktiskt. Ja, fan du. Magnus. Anna. Det här är mitt manshörn. Tänkte jag skulle visa upp dem för att jag har ett manshörn i lägenheten. Det är lika bra, brukar säga. Ja, det är mitt hörn detta. Här sitter jag, jag har blivit trött på kärna. Du ser mig i sist snigelpar som var orkesterledare båda två. Här är min skivsamling som jag samlar på under åren. Jävla mycket bra det kom fram här, vet du. Vad ska jag visa upp dem? Carl. Ja, vad fan är det? Elisabeth. Har jag sagt Anna? Hej, jag heter Eva. Och jag heter Eva. Kärlek för oss. Mm. Ja, kärlek. Det var vi som skulle tillsammans strippa. Och då fick man väl visa upp lite grann vad man hade lust med, tror jag. Margareta! Vad heter han näst mörkhåriga? Ja, kärlek för mig, det där att ha någon att vakna med och kanske berätta hemlisar för. Jag hade två bröst på den tiden så att jag visade upp det, förstår ni. Och det gick en susning i studion, förstår ni. Fan, vad ringer hon här? Är det jag? Är det du? Fan, plocka upp! Sortera alla de här bitarna. Man ska kunna regera ett land. Vart man fan kunna skilja på grått och vitt, va? Chabon, fy fan. Fan, vad bra. Chabon. Vilket gäng. Det är jag. Moden vibrerar. Moden är skönt. Fan, nu är det någon jävel som inte har. Vem bajsade sist? Den här pallen är det senaste som jag har gått en sån här mosaikkurs. Så den har jag gjort. Hallå, Ivan. Ja. Det gick upp i rök, förstår du. Det tog 2 timmar att hitta mig. Så spännande film blev det kanske inte till sist i alla fall. Jag kollar nu. Jag ringer dig sen. Hej. Ja, det var Yvonne. Kollega på äldreboendet. Jag har tydligen fått nytt schema. Precis när man har läst det gamla. Jävla idioter.